34 25 på en skola är antalet flickor 266, så skriver jag det. Flickor 266. Det är 35% av alla elever på skolan. Så 35% eller 0,35 av alla skolan är lika med 266. Okej? Så 35% av alla elever i skolan, säger jag x här. Alla elever. Så. Skriv en ekvation till. Anta att antalet elever på skolan är x, ja? Skriv en ekvation till 35% av x motsvarar 266. Så har vi gjort redan. Här är a. Det har vi gjort. B. Lös ekvationen så 0,35 x är lika med 266. Om vi dividerar båda med 0,35 så har vi x är lika med 266. Dividerar med 0,35. Och det är 760 elever. Finns det mer frågor? Se. Ja, det finns mer. Hur många elever går det i skolan? 760 elever. D. Hur många pojkar går det i skolan? Så 760 subtraherar med 266. 760 subtraherar med 266. 494 stycken pojkar. Kan man göra det på annat sätt? Jo, det kan man göra. Så 160 multiplicerar 0,65. Det kan ni göra också. Så 760 multiplicerar 0,65. Så får vi också 494 stycken pojkar.